Och i rustningen gick en vän, förstod sig själv. Hur ska det gå idag? När jag knappt har till mat. Och än mindre är rustningen min vän att vara. För rustningen var inte jag. Jag ville inte bära rustningen i ett krig. Jag ville inte bära en rustning i ett enda djävulens liv. Jag ville inte. Men jag fick inget annat val än att bära rustningen och vara karl. Det är så man var i ett liv. När man antingen gick och gjorde sig lite för fin. Eller så fick man sitta där och vara hyttad åt med nävar och kallad för svin. Och någonting måste man ju vara. Så jag valde att vara rustningens mästare ett tag. Rikare var jag sen. Godare var jag med en vän. Som förstod mig idag. Att jag nog hellre tog mitt liv på allvar. Än gick med rustningen. En enda dag. Igen. Och då vet väl jag. Hur många jag har levt och varit. Många liv lever jag och blir. Aldrig. Fick jag väl känna mig så fin. För den jag var. Eller så valde jag. Att vara en rustningskar. Som rustar mig till strid. Och lever i mina liv. För jag visste inget annat. Jag kunde få bli. Men idag jag. Har tal. Jag. Och var jag. Det jag är. Blir jag. Där och är det du är där. Då vet väl jag. Att jag har ett eget liv att vara. Och då väljer jag. Att vara av med rustningen. Varenda dag. Inget jobb var mera svårt. Än att leva. Och förstått. Alla var inte vänner med rustningen må du tro. Men vi ville ju duga och vara något värt. Och utan rustningen var jag bara den där man hötte med näven åt. Så vet du hur jag sa förlåt till mig själv var dag när jag dräpte. I vardagen. Och visste. Att jag var den som gjort det själv. Men jag var inte nöjd med mitt liv. Förrän jag också lyckades bevisa med min frid. Att jag höll mig för tungan och i talen. Höll mig för skratt och försvarade i talen. För det var så hon sa att jag var. Då ville väl jag inte vara sämre kar än att jag höll henne i handen och sa som det var. Du, gamla fruntimmer som du ska vara glad att ni har det så jävla bra. Som aldrig behövde dräpa en kar. Eller ett fruntimmer eller ett barn. För att det var jag som bar rustningen. Och bara fick det att vara. Men det sa man aldrig om sig själv. Det höll man. Hyttande med näven. Tyst om själv. Och så sa man inget mer. Man bara vet att det var fel.
Även när vi gjorde det i lagens och Guds namn så var det ett fel. Och jag visste det. Framförallt när jag var barn och förstod att jag ville inte vara så stor som han, min far, sa att jag skulle vara. Men jag hade inget annat val, så jag gjorde väl som modern min sa och lydde min faders tal i allt. Men nu får jag freden. Och den vreden jag har och får känna i dig här är den vreden jag var. En gammal karaktär som fått nog av att vara spektakulär. Och ändå blev jag tvungen att vara det jag är. Och då vart jag spektakulär ändå. Men inte helt utan aningar om framtiden. Och om jag förstår dig rätt, Claes, så har inte du lust att vara någonting annat än det du vet sen. Du valde inte att vara en medial man för att leva och gå här och vara ett skäms. Du förstod vad din dag var. Den var till för att reda ut vad en himmel bara klarar av att vara. Den är skaparen av allt vårt liv. Skaparen av all vår tid. Men det var vi människor som missförstod våra liv. Och så går vi omvägar i tid och otid. Och tvingar våra vänner att leva med en lögn. Så att de stort och fint, eller smått och stort, får tro sig själv ett tag i sagornas världar. Där gamla riddare aldrig varit för glada vi heller. Gott nog idag. Nu går vi vidare. Och hjälper din dag framåt också, Claes.